speciella gäster, MBT Media från London här då. Så en applåd för dem. Jo, välkomna. Jag vill bara presentera CR från Printern Musik. De kommer göra en fet spelning, så jag vill ha en applåd för dem. Jag hoppas ni diggar det. Allting dokumenteras i video. ID DJ. Det var så långt direkt alltså. Chorizo and Rackets. Och det var lite Rackets bara. Chorizo and Rackets in time machine. Nu kör vi. Hey yo, realism. Hey, vänta musik i morgon. Bro. Okej, det är det vi går så här. Lyssna. Man, alla söker någonting. Vissa dom är med och andra fattar ingenting. Man måste vara rädd och aldrig höra sin ting. Och lämna skiten i maxi. Yeah.
Thank you.